roligt att vara bakom mycket, får man på käften. Det var modevisningen. Nu har vi karate. Vi ska få se 2 bra gubbar. Jag kan ju nämna det att det finns karateklubb här i Mjölby på Hällebygatan. Och den bästa killen där, han heter Roland Johansson och han får hjälp av en kille som är Europamästare och världsmästare och han heter Brian Fitkin. De kör detta på. Ja, vi ska presentera Brian Fitkin och Roland Johansson. Men jag tror att vi skulle ha... Ska ni köra med före? De skulle tydligen avvakta lite för att... Brian? Ska det vara free fighting? Ja, okej.
De ska bryta sönder lite grejer sen, men då ska vi ta lite posering med. Men det ska vara free fighting först. Det var mycket imponerande uppvisning. Lika bra att man är snäll i mycket nu. Det var lättare att taktisera platsen. Som jag nämnde så kan jag alltså lära er och kanske bli lika bra som de här killarna om ni går till Hällebygatan här i Mjölby och går på Mjölby Karateklubb. En gång till. Ska de vila grabbarna först. Och sen, det är Phil som kör nu alltså. Han är klar om 5 minuter, då får vi ljuga lite. Vi ska göra så här va. Att grabbarna ska, karategrabbarna ska komma igen sen. Men först ska vi se Phil Williams. Men han behöver 5 minuter på sig. Och de ska göra lite, efter honom gör de lite brytteknik och grejer. Och de kan sända lite stenar och då blir det en massa skräp på golvet här. Så att vi ska ta Phil Williams före dem. Vi ska ge honom 5 minuter först. Men jag kan bara meddela det att det var ingen i Sverige som visste vem Phil Williams var för 4 veckor sedan ungefär. Då arrangeras den här öppna tävlingen i Halmstad. Och större delen av Sverige-eliten var där. Och karatekillarna kör lite brytteknik. Lite mer spektakulära grejer. Ofta är det ju så att de grejerna de gjorde först här kanske är de svåraste grejerna, men folk förstår inte om man hoppar upp och gör en mycket avancerad tekniska, utan det ska krossas tegelstenar i prylar för att man ska förstå hur svårt det är. Men eftersom de här killarna är så skickliga så har de dels visat upp fina tekniker och sen så får ni se lite crashing här. Jag vet inte vad man ska använda för kroppsdelar. Armbågar, huvud eller händer. Huvud, ja, hörde ni det? Man knackar på. Lite musik. Lite långt, det kan ta en liten stund. Det är noga att de kommer exakt de här grejerna så att missar man får man ingen andra chans utan då gräver de ner. Jag tror att det är Brian som ska försöka knäcka den nu. Eller tvärtom. Ja, det är tydligen rollen som är farten. Ja, vi ska få se Brian slå av flaskhalsen.
Så han visar hur man gör när man tar en korvskur med sig. Då behöver man ducka. Flaskan ska stå kvar sen. Skulle jag tagit en borst till så kanske... Det hade aldrig hänt om jag hade varit med, för det här var tom. Ja, du får försöka själv. Hade jag varit med, då hade jag varit tom på avarna för det låg. Det där var tag. Ja, nu ska vi få slå ordentligt i golvet med den där får du se nu. Det var ju några som gapade att det var fälskön. Här ska vi få se. Ni vet hur ont det känns när man brukar svära eller vad fan när man slår i benen så här. Jag tänker fan vad det är ont. Men han ska alltså försöka sparka av det här baseballträet med benet. Eller tvärtom kanske blir. Men han ska försöka i alla fall. Och det är alltså inga bluffgrejer här. Nej, det är ingen fara. De måste ha det i knäveckor för att... Och de måste trycka ordentligt emot det. Det får inte vara någon glapp. Han ska alltså sparka av det här med skenbenet. Ett solidt baseballträ som han ska försöka dunka av med skenbenet. Jag hoppas för grabbarna skulle att han inte missar nu. Kom igen nu gubben. Alltså det är ingen bluff där, det är ingen gången eller någon prylar på det, utan det här är det viktiga grejer. Han har för tjocka vader med. Du får hålla emot med handen där också. Inga skydd eller tydligen. Nu ska det smällas på utan skydd. Ja, du kan inte gå på en vecka efter år, men det är bra. Då är bild nu. Ja. Han har alltså inga skydd på benen eller någonting här med, utan det ska dunkas på med skenbenet. Ni kan blunda här på första bänkraden om det kommer farande och grejer. Varför lindade handen? Du skulle slå med benen. Ja, så. Ja. Ja, nu får man åka och tosta, för det här är allvarliga grejer. Okej, ready? Aj, aj. Japp! Okej. Jag tycker Karin, Brian och Roland och tackar dem en gång till. Såg att det inte var några bluffgrejer här. Där foto och Roland. Ja, det var allt.
Han är väldigt oberäknad. Han har på 40 år. Ja. Jag svär, han börjar lite säkert. Ja, han har på nästan lite Madeleine Karlsson, Uttalan och Nina Nyqvist och Therese. Därefter Madeleine Kom igen, Roland! Slå inte för hårt. Slå inte för hårt. För idag, i och med att Swedish Karate Kyokushinkai och Mjölby Karate Club firar 30-årsjubileum. Och det här priset har vi instiftat i Sosamatsu Oyamas anda. Hans motto det var Osmo Seishin, en vilja till tålmodighet, uthållighet utöver det vanliga. Och vi har beslutat, eller arrangören har beslutat ska jag säga, med stöd från hela styrelsen och tekniska kommittén att det ska gå det här priset till den äldste deltagaren idag. Och det är alltså Roland, 45 år gammal.